Oj, nu är här fåglar. De är redo att anfalla. Ni, tyvärr får ni vänta lite på maten. Jag ska alldeles strax ta Siri till veterinären. Hon fick inte lov att äta på 12 timmar innan hon skulle dit. Så vi fick ju ta undan maten igår kväll vid 10. Båda två är ju helt övertygade om att vi har glömt bort att ge dem mat. Selma har redan varit uppe när Sebbe gick upp, för han fick gå upp lite tidigare då, för han skulle ta bussen eftersom jag behöver bilen till veterinären. Och då har hon redan varit uppe med honom och försökt få honom att fylla på skålen. Och alltså våra katter är så bortskämda, de klarar liksom inte av att inte ha mat. De måste ha mat till skålen. Inte för att de ska äta det, men bara så att det är där. Det är många gånger de liksom så här gillar att gå och hämta en. Och liksom går och mjauar och vill att man ska fylla på maten, och så fyller man på maten och sen går de bara därifrån och äter ingenting. De vill liksom bara att alternativet ska finnas där ifall de vill äta. Jag ska bara fixa till mig lite och sen så ska jag ta in Siri i buren. Och efter det ska jag fylla på maten så att Selma kan äta i alla fall. Alltså ni ska se blickarna jag får från både Siri och Selma. Alltså de är så arga. Hej Arisen. Okej. Då har vi dig där. Siri! De måttar! De måttar borta! Ja. Hej. Jag tror du vet vad det är dags för. Tyvärr Siri, så ska du få hoppa in i buren. Jag vet att du inte gillar det. Ska vi öva på att gå in i buren på ett lugnt och sansat sätt? Ah, oj, nu drar du med dig den. In med katten. Nej. Nej, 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 nej. Alltså det här är jättesvårt att göra själv. Nej. Nej, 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 nej. Akta tassen, akta tassen. Jag ska bara se så jag kan få in handen och lägga den här filten rätt. Hej älskling! Hej! Alltså jag blev så trött på Sebbe, han har tagit nycklarna till bilen. Och jag var helt övertygad om att vi bara har en nyckel. Så jag har ju så här sprungit med Siri till bussen för att försöka få hinna. Jag har ringt Sebbe 30 000 gånger, han svarar inte. Och han hade tagit nycklarna ju. Och han bara, men vi har en extra nyckel i byrån. Så nu har jag sprungit tillbaks. Med Siri liksom. Alltså så här är det fan varenda gång det är något sånt här. Så ska alltid Sebbe ta fem nycklar. Jag blir galen. Men det var liksom så här. Det tar jättemycket längre tid om man tar bussen. Och busshållplatsen ligger liksom en bit bort. Så jag var liksom så här tvungen att springa till bussen. För att om jag tog den bussen som gick typ någon 2 minuter. Så hade jag kommit typ 5-10 minuter för sent. Men jag hade i alla fall kommit dit. Så jag var liksom tvungen att springa till den bussen så att jag skulle hinna med den ifall det var så att jag inte hade någon nyckel överhuvudtaget. Åh! Så det var ju liksom därför jag var så snabb med att gå dit där, för att jag visste att jag kan ju inte missa den. Och Sebbe svarade liksom inte, men sen fick jag tag på han. Och som tur hade vi extra nyckel, jag visste faktiskt inte det. Men nu ska jag och Siri åka. Hon är fastspänd där bak. Siri? Siri? Hej. Vad duktig du är. Ja. Vad duktig du är. Oj, oj, oj. Ja. Hej. Alltså jag är så stolt över Siri varenda gång vi är hos veterinären. För hon är verkligen så himla duktig. Av våra två katter så tänker man att Siri ska vara den som liksom är svår att ta till veterinären. Och inte kanske uppför sig så exemplariskt. Man tänker mer att det borde vara Selma som
gör det, men alltså det är helt tvärtom. Selma är mardröm att ta till veterinären, helt ärligt. Men Siri är så duktig. Hon blev undersökt i ögonen och sånt, och det räckte liksom att jag bara höll henne och så fick de kolla i ögonen och så. Gick jättebra, hon var jätteduktig. Hon fick ta blodprov, så hon blev rakad på benet. Men hon var jätteduktig. Nu har hon ett litet bandage runt benet som jag ska ta bort sen. Men det enda som hände var att när hon väl fick på sig bandaget, sen kunde hon inte gå. För att bandaget tog bort förmågan att gå på foten. Så haltade hon en massa. Hon var jättesöt. Men nu när vi kom hem så glömde hon bort det. För nu går hon normalt igen. Så hon glömde bort bandaget. Veterinären sa det att troligtvis var sån här kolesterol avlagringar eller någonting, jag vet inte. Nu hittar jag bara på ett eget ord här. Det är vanligt att hundar får det, men det är inte så vanligt att katter får det. Nu ringer Seppa. Hej. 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 Okej, nu ska jag berätta för dig innan jag glömmer det. Det var så som hon trodde och sa det med såna kolesterolavlagringar, okay. Eller guys. Ja, men eftersom hon inte äter någon, alltså hon äter ingen fet mat eller sånt. Nej. Så alltså det kan liksom komma utan att det är någon anledning till det egentligen. Okej. Ja. För det där är liksom ingen så här förklaring till det. Ja, men vi tog ett blodprov. Ja. För att de ska kolla bara så att om hon har någon hög fetthalt eller så. Ja. För att då kanske, ja men ja, maten vi ger henne är ju inte, har ju inte högt fettinnehåll, men att man får ge henne. Ja, men då också att hon kanske får börja äta mer fiberrik mat då. Ja, men sen så sa hon också det att det kan ju vara någon hormonell grej också. Men att, att det är jätteovanligt på katter, men det kan ju vara så. Men att det är inte alls är vanligt liksom. Men hon fick ta blodprov och hon ska ringa om någon vecka när de får reda. Ja, men hon får reda. Hey. Nu kommer hon med sitt bandage. Oh. Ja, okej. Okay. Ja. Men det lät inte så farligt i alla fall. Nej, det enda var att vi skulle hålla koll på ögonen så att det liksom inte blir större. Nej, okay. För att just nu alltså gör det henne ingenting, det försämrar inte hennes syn på något sätt, hennes ögon såg jättefina ut. Men det är bara om det blir större så blir det en större fläck och då kan hon få en nedsatt syn. Ja, och det vill vi inte. Nej. Skitbra, då ska jag gå och käka. Ja. Jag vill bara att det inte var något allvarligt i alla fall. Ja, ja, hon mår jättebra och frisk och glad och grejer. Mm. Ja. Mm. Ja, men det är jättebra. Ja. Yes. Ja, hej då. Ja. Hej. Hej. Och ja, där hörde ni hela berättelsen. Det enda jag tänker på nu är att jag ska inte ge henne Dreamies mer. Alltså ni vet, kattgodiset. För att en sak med Siri. Alltså för det första, hon har en favoritgodis som hon tycker om mer än Dreamies. Och det är, vi har en sån här liten påse med så här bantningsmat som vi fick på en kattmässa, och hon älskar den maten så mycket, men hon tror att det är godis, så jag brukar ge henne det istället för att ge henne godis. Så jag tänkte att vi ska köpa en påse av det istället, och så använder vi oss av den maten som godis istället för att ge Dreamies. För att jag blev lite så här eftersom nu vi vet det här att jag har inte så bra koll på hur stort fettinnehåll det är i Dreamies och så här. Men det känns liksom inte så bra att ge godis. Om det nu skulle vara att hon har något problem. Så jag ska sluta ge henne Dreamies. Inga mer Dreamies till Siri. Och så får hon få bantningsmaten som godis istället. Hon,
Alltså hon älskar det. Igår lät jag henne välja. Vill du ha Dreamies eller vill du ha bantningsmat? Och då gick hon till bantningsmaten. Kom, ska jag ta bandaget? Ska jag det? Hej. Åh, vad söt du är med bandaget. Ska jag ta av det? Kom så ska jag ta bandaget. Vänta. Men Siri, du som var så duktig hos veterinären. Va? Du som var så duktig hela tiden och så får jag inte ens ta av bandaget här hemma. Jag ska ta av det här. Så. Så. Det är bara som man får ha på sig precis när man tar blodprovet. Gud vad gott med kaffe. Jag hann inte dricka min kopp i morse. Så tanken idag är att jag ska kunna boka av ännu en sak på min bucket list. Och det är att rensa och organisera i walk-in closeten. Jag ska visa er hur det ser ut just nu. Ta-da! Det här är inte bra. Det har blivit lite mycket av att vi bara har slängt in saker. Man ska liksom kunna gå in. Det ska inte ligga kläder på golvet. Jag har redan här på sidan börjat hänga upp lite så här outfit som jag har planerat till vår resa. Jag ska faktiskt börja packa imorgon. Så det här ska jag bara liksom lägga på sängen så att jag har koll på det. Även här är grejer till resan. Alltså jag är så taggad på att få ha den här klänningen på mig. Jag köpte ju den på Selfie då när jag köpte bröllopsklänningarna. Den här är så fin. Och den ska med på semestern. Jag ska börja här på golvet. Vi har hittat såna här mysskor. Så på denna hyllan är här ganska oordning. Alltså jag har väl inte egentligen direkt tänkt att här ska vara kläder. Det har bara blivit så. Så här ligger liksom massa byxor och sånt. Så jag ska ta bort alla kläder. Här lådan ska jag bara ta bort. Jag ska slänga allting som är här i. Innan så sparar jag på så här tomma produkter för att jag gjorde TikToks på det. Men ja, jag tycker det är skittråkigt nu. Så jag ska bara återvinna detta. Jag har väskor här uppe. Så jag tänkte att jag ska sätta skor. Eller? Jag har ju faktiskt skor här uppe så jag kanske ska bara sätta det där istället och ha väskor, bara väskor här. Det här är en låda, jag ska ställa rätt här bara. För jag tänker typ här lägga så här kläder som ni vet man har använt men man inte använt det tillräckligt mycket för att det ska tvättas. Lägga det här. Och även kunna hänga saker här. Alltså vi måste köpa nya galgar också. Märkte jag nu. Från börjar ta slut. Semesterkläderna tänker jag att jag bara hänger typ här på dörren. Eftersom jag ska packa imorgon. Det behöver ju liksom inte läggas in särskilt fint. För jag ska ändå ta ut det på dörren typ. Allting annat som då på golvet ska jag tvätta så att det är rent så att jag kan hänga in det ordentligt på sina riktiga platser. Sen så har vi alltid kattburarna precis vid ingången för ifall det skulle hända någonting, typ om det börjar brinna eller liknande så är de nära så att vi bara kan ta fram dem och trycka in katterna och springa ut liksom. Alltså tänk, det här har jag skjutit upp på så himla länge. Och det här tog typ 2 sekunder. Alltså det gick så snabbt. Alltså katterna älskar ju att sova där inne.
Alltså deras favoritsak är ju att ligga på våra kläder. För när vi liksom inte har haft en riktig stängd dörr till vår walk-in closet och sånt, så har de ju alltid legat och sovit på våra kläder. Och det blir, alltså det blir så mycket hår, det blir så äckligt. Vi har ju till och med så här fått sätta barnlås på våra garderober. För innan hade vi ju kläderna i de här garderoberna. Plus att vi har, nu har vi andra textiler där som jag inte vill att de ska ligga på. Men i vår förra lägenhet hade vi också barnlås på garderoberna. För då hade vi kläderna i garderober. För att de öppnar och går in och lägger sig, för de älskar det. Och jag älskar inte det. Jag hatar det. Men det här var det som liksom låg på golvet. Jag hämtade hem några kläder från mina föräldrar typ. Som jag hade för. Och sen vet jag, jag har tagit upp några kläder som var för små. Men som passar nu. Och sen så hade jag tänkt att jag skulle hänga in det fint och sånt. Och så har jag aldrig gjort det. Och sen hamnade det på golvet. Så nu får jag liksom ta och tvätta det. Den här kjolen. Och den här toppen. Sådär. Det hade jag när jag tog studenten. Kjolen passar mig nu. Men tröjan är lite väl tight. Den är typ lite, alltså här är den typ tight. Här vid armhålan. Det känns inte så bra. Men alltså så här, ni vet, det är lite jobbigt att röra på armarna. Men den, alltså det funkar helt klart. Jag skulle kunna ha den på mig. Det är bara att det inte känns så bekvämt. Men den är ju liksom jättefin att bara ha typ till ett par jeans och sånt. Man behöver ju absolut inte alltså ha de här tillsammans. Jag ska färgsortera grejerna bara så jag lägger det i rätt tvättkorg. Här var lite ljusa grejer. Den. Sen var det väldigt mycket mörka grejer. Här är mitt linne som jag har varit av med i flera månader. Mörkt, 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 mörkt. Den här vågar jag inte tvätta i maskin faktiskt. Alltså denna, jag tycker den är så himla fin. Men, alltså den är så satans stor. Alltså jag kan typ inte använda den. Jag vet inte varför jag köpte en så himla stor storlek. Plus att knapparna har liksom så här ramlat av. Och det har gått upp ganska mycket. Så jag funderar på om jag ska så här handtvätta den. Och sen försöka alltså ta upp garnet. Spinna garnet till garnnystan. Och sen antingen virka eller sticka en kofta själv. I lite mindre storlek som passar lite bättre. För alltså garnet är ju verkligen skitfint. Och alltså jag tycker den här är jättefin. Men ja, den är liksom inte, alltså jag använder inte den som den är. Och det är jättesynd. För att det, alltså det är jättemysigt garn. Och den är jättefin liksom. Jag vet bara inte hur det är lättast att liksom ta upp. Ta upp stygnen. Jag ska ta och tvätta lite färgglada kläder. För nu har jag ändå samlat ihop en del. Lite mer rosa grejer. Sådär. Det är alltid så svårt att få ihop en hel maskin med färgglada kläder i vårt hem. För att alltså både jag och Sebbe har mest neutrala färger på kläderna. Det är mest liksom svart, vitt, beige, grått, brunt, mörkblått. Det är typ de färgerna och det kan man ju liksom så här tvätta tillsammans. Sen är det några få grejer som är liksom lite skrikiga nyanser och det vill jag inte jättegärna tvätta med. Det andra. Alltså så här, jag vill inte tvätta det med det mörka för att det känns att färgerna kan bli lite dassiga. Och sen vill jag absolut inte tvätta det med det ljusa för av väldigt självklara anledningar.
idag så tänker jag att jag kanske hinner tre maskiner så att jag får tvättat exakt allting som jag tänkte att jag ska packa ner. Där ligger de. Sen man ligger där på Sebbes träningskläder. Och sen... Och vi ser här som var så duktig hos veterinären. Ja, det var du. Du var jätteduktig. Jag trodde verkligen inte att det skulle alltså gå så där snabbt att fixa i garderoben varje dag. När jag liksom har öppnat där och tittat in så har det liksom, det har sett ut som att det var så mycket kläder som bara låg överallt. Och det har verkligen sett ut som att det skulle vara världens största projekt att ta tag i det. Men alltså det tog inte lång tid. Det mesta var bara att få upp kläderna från golvet. Och då var det typ inga grejer kvar. Jag köpte ju plommon. Men jag åt två igår. Men de var inte så jävla goda. Du, nu lilla fröken. Du lägger svansen i min hummus. Okej. Okay. Den här var lite godare. Jag tror inte de... Alltså de jag åt igår. De var nog inte riktigt mogna. Jag ska köra ut till Värna lite snabbt för jag behöver växla pengar. Jag glömde göra det förra gången jag var på Värna. Och sen så vill jag köpa såna här remmar som man liksom kan sätta runt resväskan. För att jag är rädd för att väskan ska öppna sig. Jag brukar alltid så här silvertejpa mina resväskor. Men denna gången tänkte jag det är lika bra att köpa sådana band så att vi har. Det är liksom bra att ha. För det är lite jobbigt för man måste... packa ner en sax och tejpen liksom så att man kan tejpa det sen när man ska hem också. Det är bättre med remmar tycker jag. Oj vad jag har snurrat den här typ 3000 varv. Jag ska även plocka upp Sebbe för att han slutar jobba om typ en timme. Här har vi massa resgrejer. Ja, det här var tråkigt. Helt slutsålda. Så det var jävligt tråkigt. Allting var helt slutsålt. Men jag vet att de har på Biltema också. Så om vi bara kör in där på vägen hem. Och se om jag hittar där. Jag ska bara kolla lite på garnet. De har ju faktiskt ett ganska bra utbud av... garn. Här skulle vara några som var på extra pris, men det kanske är de som har läget här. De där lastremmarna var jättemycket billigare än bagageremmarna, så det var egentligen bättre att jag typ hittade dem ändå. Jag ska bara snabbt in nu och växla pengar. Tack så mycket. För att jag inte ska dö i bilen, det är väldigt långt. Ja. Jag har varmt lite mat. Jag gjorde så här typ wokgryta igår. Det är bara grönsaker och tofu. Och sen lite pasta till. Sebbe köpte en sak idag till resan också. Så han köpte en sån här liten. Den ser nice ut. Så vi tänkte att vi kan ha på liksom när vi sitter på balkongen och typ... Ja. Typ då. Oj. Den var väldigt liten och smidig. Kolla.
Jag är så himla taggad på vår resa. Sista maskinen är klar. Så skönt att jag hann med tre maskiner. Jag har tvättat typ alla kläder vi har nu. Galgarna har tagit slut. Alltså det är inte särskilt vanligt att vi liksom... alltså att alla våra kläder är tvättade på en gång. Utan det är ofta det ligger mycket i tvättkorgarna. Så det är inte så konstigt att galgarna tog slut. Jag tänker att det får vara allt för vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!